Ja, men god dagen, så var nu Surika och Mostotter här igen. Ja. Hej, så gött med en kaffetår. Här måste jag ju tillstå. Så där ja. Ja, jag tänkte idag att jag skulle läsa The Umeå Handbook. The Complete Guide to the World's Most Mysig City. Ja, men det var ju trevligt. Det var ju en fin bok det här. Jaha, mysig, cozier than cozy. Vad säger de henne? Umebor are geniuses in the art of knowing when to stop and let silence take charge. Ja, men här låter ju som en by för jag. Umebor are humble because nature essentially is constant reminder of how towny and dispensable you are. Ja, men hej, min filosofi. Det här låter ju som en krok. En bide där med. Fashion in Umeå. Gender non-conforming. Då får man klä sig som man vill. Ja, men det tycker jag är bra. Alla ska väl klä sig precis som de vill. Jaha. The Umeå Handbook. The Complete Guide to the World's Most Mysig City. Jag tror nog jag ska fara hit på en liten tur. Jag har de kaffe där då. Det tål att funderas på.